Idag har jag varit och besökt fritidsbanken. Där lånade jag ledsagarvästar. Och de här är jättebra att använda om man vill ut och springa eller åka skidor eller cykla för att uppmärksamma omgivningen om att det är en person med synnedsättning som är ute och tränar. Fritidsbankens mål är att kunna erbjuda sport- och fritidsutrustning både till personer med och utan funktionsnedsättning. Fritidsbanken är öppen för alla, både för dig som privatperson men även för idrottsföreningar som kanske behöver komplettera med idrottsutrustning. Idrottslärare kan komma till fritidsbanken för att låna till exempel bollar som låter om man har en elev med synnedsättning för att skapa en mer inkluderande lärmiljö där alla kan vara med och idrotta på lika villkor.